Ja, sitter här med hår åt alla håll, varit på gymmet och gnuggat. Klockan börjar närma sig 12. Jag slängde faktiskt upp en sak igår här, men Mårten Forst och grabbarna på Expecten, de tyckte väl att det var för sopigt, så ni la väl inte ut det. Helvetes jävlar. Jag såg faktiskt hela matchen mellan, eller rättare sagt faktiskt, jag var spänd inför. Jag har fått känna av lite grann ledarskapet där kring Björn och Mikael, sportchefen och coachen i AIK. Jag tycker att de har på ett imponerande sätt byggt det här från starten. De fick möjlighet i, ja, lite senare än den här tiden i fjol och kliva in efter Norling, Ola Andersson, vad heter han för en, Neborsa och så vidare. En hel del människor som fick lämna eller lämnade frivilligt och det var väldigt virrigt. AIK är en förening där jag tycker man har fantastiska fans, men de har också släppt in fansen väldigt långt, precis som man gör både i Hammarby och Djurgården, fotboll. Men en distans och ändå en öppenhet byggde ledarteamet. Micke har jävligt härliga egenskaper, att entusiasmera, att kunna vara, vad ska jag säga, faderlig, vara med spelarna, bredvid spelarna, stötta spelarna. Och ändå vara tydlig vad som gäller. Björn har både utseendemässigt en auktoritet och ändå en värme som jag bara älskar. Och sen finns det en röd tråd. Och tråden går ut på att när vi kör så kör vi. Jag tror man koncentrerar sig mycket mera på fotbollen än på kostymerna. Mycket mera på fotbollen, alltså verkningsgraden av vad som ger resultat. Det är inte jacuzzi-prylar, snygga kostymer, lax på mackorna, solarium, hårfrissa, utan vad är det som gäller på banan? Jag är grymt imponerad. Jag såg första matchen de spelade i Allsvenskan var mot Kalmar borta som AIK till sist vann. Micke var lite kaxig när han pratade lite nummer efteråt, Micke Stahre alltså. Nummer si och nummer så, och han Temide, coachen då, i Kalmar, Nanne Bergstrand, tyckte att han var lite uppkäftig där. Men den matchen tyckte jag anslog tonen för mig. När Obolo sprang som fan och Motob, alla bara körde. Körde som satan. Jag kände som att det var forecheck, det var hockey. När hockey är som bäst. Och sen har det där hållit i sig. Jag har haft lite kontakt med Micke under säsongen och jag var och lyssnade på en föreläsning här för några veckor sedan. Jag tyckte de var så strukturerad och så mycket passion i det de gjorde. Grymt imponerad av AIK, grymt imponerad av matchen igår. Så att jättegrattis till spelare, ledare, människor runt omkring AIK. Tycker däremot att det är tråkigt att fansen får komma ut. Alltså jag gillar fans, men att fansen ska vara kvar på läktaren. Att de får komma ner, hugga och dra i spelarna, ta skorna av dem. Ja, det känns lite olustigt tycker jag. Jag tycker det är konstigt att de får komma så nära. Det får de göra kanske någon under kontrollerade former. Man vet aldrig vad det är för någon som kommer ner på banan. Men jag ska vara helt ärlig, så känner jag så. Jättegrattis också till IFK Göteborg som har en fantastisk verksamhet. Så många skador, säljer spelare och ändå med hela vägen fram. Och hade Tobias Hysén skott gått en halv meter innanför där i slutet på första halvlek så hade ju säkert då IFK varit svenska mästare. Men det är idrotten, små marginaler. Till sist vann AIK rättvist tycker jag. Och de har ju förstärkt sitt lag medan då IFK Göteborg har tunnat ut sin trupp. Så att IFK har gjort ett jävla jobb att vara med så länge. Det är nog om fotboll. Södertälje mot Luleå idag. Ett Luleå som har hittat tillbaks tycker jag till det här aggressiva, raka, tuffa. Abbott-bröderna, Lavander, Pierre Jonsson på back. Ganska rakt, enkelt, hårt Luleå-spel. Men som ändå haft en liten svacka på slutet. Nu har man tror jag fyra, fem raka vinster mot Södertälje historiskt sett. Men det är tyst, nu är det Södertälje som är uppe och man tror på det man gör. Har, tycker jag, spelare för spelare ett lite sämre lag, men man är just ett starkt lag. Och man har också då, jag ska säga, Linus Widell börjar komma tillbaka lite grann som jag tvivlade jättemycket på, men börjar komma upp och göra poäng. Tuff, tuff match, men jag tror faktiskt att Södertälje bryter den här trenden idag. Jag tror att Södertäljes, ska jag säga, sista matchen innan uppehållet vill vinna, vill bryta den här trenden, man har vind i seglen. Så tror jag att man har jättechans att ta 3 poäng mot Luleå idag. Som verkar vänta lite grann på uppehållet ska jag säga. Målvaktssidan också så tycker jag nog att Bjurling är en bättre målvakt än både Anders Nilsson och Modig uppe i Luleå. Så att jag håller på
SSK idag, fast de har, vad ska jag säga, traditionen mot sig. Och sen så ser jag fram emot Karjala som satan. Helt plötsligt blev Karjala mycket mer intressant med Foppa med. I och för sig medelåldern är extremt hög. Det är väl liksom just exakt det bästa meritmässigt som Sverige kan plocka ut. Absolut inte det intressantaste. Jag tycker nog att flera spelare har gjort sitt i det där laget, men det kan komma till lite senare. Ja, ha det så bra. Lycka till med dina liv. Nu ska jag ta en dusch. Tja! Lägg ut den här nu, Mårten. Tja!